Hej allesammans, idag ska vi öppna två adventskalendrar i samma video. Och jag öppnade de här förra året och var faktiskt otroligt imponerad. Det här är två stycken badbombskalendrar. Och jag tror att företaget heter Bomb Cosmetics. Och det är två stycken i år. Och jag öppnade en förra året och jag tänkte att jag öppnar båda i en här i. Eftersom det inte finns mycket mer att säga än att visa och dofta och så. Och jag börjar bara med den ena. Båda de här finns att köpa på Lyko och jag länkar dem givetvis här nere. Men det här kommer ju vara någonting för dem som vill ha en billig badkalender kan vi väl säga. Eller liksom en duschkalender. Tycker kanske att Lush är lite för dyr eller så. Och jag länkar dem som sagt nedanför. Boom! Jag lägger det ner. Sen så tror jag att jag kanske måste flytta min lilla sån här. Oj då, vad sned han är. Så kanske. Sätta den ganska långt bakom mig. Eller här, ni ser inte ett jävla dritt då. Det blir bra. Det får bli bra. Jag hade en pincett här nyss. Låt oss börja öppna den här. Jag länkar den som sagt nedanför om ni är sugna på den. Lucka nummer ett är en Bath Blaster. Då ska vi se här. Okej. Det här blir inte så lätt. En Bath Diamonds Are Forever Bath Blasters. Och det här är med sage och kamomill som ska lugna. Så den lägger man alltså i badet. Jag lägger den försiktigt en våning ner. Jag blir ju också väldigt glad. Jag älskar ju att bada, det vet ni kanske. Och det ska bli nice att ha lite. Alltså man behöver inte alltid spränga en 70 kronors badbomb från Lush liksom. Här har vi en Bath Mallow som jag inte riktigt vet vad det är skillnaden på. Men jag tror att det är mer av ett badskum. Ska se om jag kan få upp dem utan att ta sönder dem. Det är inte världens lättaste förpackning direkt. För de är ju precis formfittade liksom. Åh, kolla det är som en liten fyrkant då. Och det här är Cosmic Girl Bath Mellow. Med en floral fragrance, bergamot och clary sage. Spännande. Och jag vet ju då inte riktigt vad en Bath Mellow är. Men jag gissar att det är lite mer som ett badskum istället för en badbomb. Lägger den också lite längre bort. Okej. Ett och två. Det här kommer ju ta en jävla tid. Här är tre. Om jag ska ha så här svårt att få i. Här är en till Bath Mellow. Åh, vad fin. Nu ska se här om jag lyckas hitta in knycken. Åh. Den här luktar jättegott. Det är då en Skin Softening Butters. Filled with geranium och lavendel. Jag tycker inte att den doftar någon lavendel, men geraniumet är ju där. Jättegullig med små blommor i. Okej, det är också en mallow. Står det på baksidan vad en mallow är, eller? Okej. Place bath mallows in your warm bath to release the rich moisturizing cocoa butter. Så det är alltså mer en återfuktande grej. Och det tycker jag ju är nice, som är så torr. Okej. Lucka nummer fyra. Där är det en till mallow och det är PS I love you och den har langlang och jasmin doftar skitgott. Okej, jag får nog lägga på ett kol om ni ska orka titta på det här. Lucka nummer fem, men det här blir ju perfekt ska jag ju säga redan nu till badälskaren. Här har vi fått en tvål, det är sandalwood och nutmeg. Luktar gott, väldigt mycket sandalwood. Nej men det här kommer bli perfekt för badälskaren. För att jag menar en Lush adventskalender kostar ganska mycket mer än den här. Sen har vi då en till Bath Blaster. Alltså mer av en badbomb då. Och den här heter Angel Above. Och den har myr och frankincense. Jag vet inte vad det är för någonting. Det luktar gott, jag tycker det luktar lite kola. Jaha, vad doftar den här? Jo då. Frankincense och cola. Mycket bra. Här har vi en till Bath Mellow. Vilket gör mig jätteglad om de är återfuktande. Och den här heter Northern Lights. Och den har lemongrass och geranium. Och verkligen super, super söt citrusdoft. Med mycket geranium. Okej, jag måste testa en sån här mellow soon alltså. Jag hoppas att de är mycket återfuktande. Åtta, där har vi en till soap. Och det är en peppermint soap som luktar sjukt gott. Peppermint och spearmint essential oils. Luktar gott.
Alltså ja, två delar alltid gött eller? Tycker jag. Nio. Där är det också en soap. De är inte så blandade. Kan vi inte få ut bara annan eller? Alltså så. Nu ska vi se. Det här är Sweet Sunday. Det är bergamot Clary Sage igen. Luktar jättegott. Supergott. Ni får ju se närbilder på dem sen om ni vill se exakt hur de ser ut. Nio har vi en Pink Christmas blaster igen. Så badbomb då. Den har Sweet Orange Nutmeg. Luktar jättesött och gott. Jag vet inte om jag känner någon nutmeg, men ibland kan det bli liksom när det väl hamnar också i badet så blir det lite annorlunda liksom. Då har vi öppnat 10. Vi har fått 4 sådana där mellows, 3 blasters och 3 soaps. Bra mix ändå, får man ju säga. Jag ser inte 11, där är 11. Där har vi en Snow Glow Soap och den har peppermint och amyris. Amyris. Jag vet inte om man säger så, amyris. Lite fan, luktar gott, men jag vet inte vad mer jag ska säga riktigt. Jag vet inte om jag tycker att det är så mycket pepparmint heller. Men ja, fint det. 12. Top of the Pops soap. Det är sweet orange och lime. Och det gör ju mig glad, då är de ju säkert jättefräscha. Nu ska vi se här. Om vi kan få ut det då. Och släpp då. Helvete heller, sa kartongen. That's my soap. No sir, I bought you. Give me my soap. Okej, lite, oj då, jag fick lite under nageln. Inte så nice. Sweet orange och lime. Väldigt fräsch, väldigt unisex. Den här är Fredrik gillat. Blir perfekt som en handtvål i badrummet. 12 var det. 13 har vi här uppe. Där har vi en Bath Mellow i North Pole. Så Cubaba och Geranium. Den har sprinkles på sig. De är ganska mjuka de här mellowserna. Jag undrar hur jag ska förvara dem. Det här luktar babypuder. Men gott alltså. Okej. Jag gillar verkligen tanken på de här mellowserna. Att de är väldigt återfuktande. 14 har vi här. Bath Blaster. Och det är peppermint och spearmint. Luktar gott. Peppermint och spearmint. Inga konstigheter där hörni. Inga knuss. 15. Där har vi en till. Dear Me Bath Blaster. Återigen ett litet hjärta. Och den här har guldflakes i sig. Det är Black Pepper Pure Vetiver. Och luktar så jävla gott. Den här luktar godast av alla. Jag har doftat på. Med guldflakes. I love that for us. 16. Soap Rock and Roller. Det är lime och kiwi. Ja, verkligen mycket kiwi. Gud, jag satt och tänkte precis när jag läste kiwi. Jag vet fan inte hur kiwi luktar, men så här luktar definitivt kiwi. Okej, okay. That's nice. Okej, okay. 5 mellows, 5 blasters, 6 tvålar. Bra mix. 17 är en till Bath Mellow i Mint Condition heter den. Den har peppermint, spearmint och har koko och chia smör i sig. Och den här luktar sjukt gott. Åh! Jag undrar vad som händer om man slänger i en badbomb och en mellow. Gud, okej. Okay. I love it. Okej, okay. Ungarna kommer älska den här. Det här är en perfekt kalender för badälskarna. Så det är jag och ungarna hörni. 18. Dear Santa Soap. Och vad har du för doft då? Christmas Treats, Bergamot och Cinnamon. Jag vet inte om jag tycker att den doftar. Om jag ska vara ärlig. Men det luktar gott. Men jag vet inte om jag tycker att den luktar det. 19. Written in the Stars Bath Blaster.
Och den har patchouli och amaryllis. Ja, patchoulin är ju där 100%. Väldigt fräsch. Alla dofter är väldigt fräscha. Känns inte speciellt tunga heller. Vilket I really like. Ibland kan det bli lite väl, a little bit too much of the good så att säga. Royal Bath Bath Mellow. Och den här har chamomile och clary sage. Och då alla de där goda smören. Oj, nu fick jag överallt. Ja, det gör ju inte att det gör ingenting att de inte är jättefina, för det är ändå jag som ska ha dem. De här har jag egentligen 100% köpt till mig själv. Från Maggisen till Maggisen. Åh, luktar jättegott. Jag måste testa de här mellonsen alltså. 21 har vi här nere. Då går vi in på 20. Bath Blaster Sparkle och Shine. Sandalwood Oils. Ja, jättemycket sandalwood. Supergod liten mellow. Ingenting har luktat direkt äckligt. Ska jag säga. I 22 så är det en Bath Blaster igen. Ett sånt där litet hjärta. Och det är i doften cinnamon och orange. Ja, mer cinnamon än den tvålen där med cinnamon och bergamot. Ja, fint det. Och sen har vi då 23an längst ner. Det är Baby You're a Star Soap. Och den har chamomile som doft. Jag tror inte det står något mer, nej. Den här kommer jag inte heller kunna få ur. Den är precis inne. Jag får bryta upp lite här. Den är så stor. Tvålen, de har ju liksom gjort den lite för stor. Den här var fan sjukt söt också. Kolla vad fin. Ja, chamomile är väl ordet. Och så den sista luckan är då 24. Och det är en Stay Classy Bath Mellow. I Geranium och Rose. Ja, mycket ros. Väldigt mycket ros. Okej, alltså bra mix. Det är 8 stycken mellows. Det är 8 stycken Bath Blasters. Och det är 8 stycken tvålar. Skitbra mix i den första. Vi hoppar direkt in på den andra. Jag lägger bort den här. Men väldigt bra. Alltså som sagt, de här är inte jättedyra. Så väldigt bra mix. Jag gissar ju att den här är precis likadant upp. Ja, att den här är precis likadant. Bara i andra dofter. Eller kanske inte ens det. Så jag kör bara här. Det första är Play It Cool Bath Blaster. Alltså små hjärtanen. Ska jag lägga dem här på ovansidan kanske. Så jag kan skilja på dem. Det är i alla fall med eukalyptus och citrongräs. Det var ju spännande. Tvåan har vi här. Där har vi en lime och black pepper soap. Lime, black pepper to balance it out. Aromatic blend. Och den var snygg. Oj! Vilken spännande doft med just black pepper och lime där. Det blir som en lite kryddigare lime liksom. Don't mind if I do. Lucka nummer 3 är en Bathe the Rainbow. Den har, det står bara Magic Mellow made from cocoa och shea butter. Men ingen doft, det står bara Bathe the Rainbow och där är det regnbågskulor i. Luktar dock jättegott, kan inte säga vad dock. De är som sagt ganska milda. Jag gillar tanken på att de kommer att återfukta oss mycket. Här är en till Bath Mellow. Och det är Little Drummer Boy heter den här. Gulligt namn. Sandalwood och Black Pepper. Oj, den luktar med ett klassisk manlig parfym. Eller typiskt manligt marknadsförd parfym. Den kommer Fredrik att använda, kan jag säga. I will not be using it. Lucka nummer 5 är en soap. Den heter Take a Bow. Ska se här. Tvålarna är lite oklara i storleken. Jag tror att det här är ett ganska litet företag. För att det är inte så, de är inte så jämna och så liksom. Det här luktar sjukt gott. Men det gör inte vi någonting emot alltså. Den här har då sweet orange och cinnamon. Återigen, jag vet inte om jag tycker att den luktar cinnamon direkt. Alltså kanel.
Men orange, absolutely. Apelsin alltså. Orange. Det är inte lätt med svengelskan, hörni. En bath blaster med nutmeg och ginger. Putting it out. Det är mycket essential oils här inne nu. Åh, det luktar jättegott. Jag måste dricka lite. Jag jobbar på de här stackars energidryckerna hela dagen. Jag tar bara en liten sipp, du vet, annars. Du vet, jag får inte överdosera på koffein. Då hör ni inte vad jag säger om jag drar igång här, vet ni. Lucka nummer 7 har vi ytterligare en Bath Mellow Bring On The Bubbly. Den har lang lang som jag älskar. Och bergamot. Nu ska vi se här. Och den är också bra stor. Hur ska jag få ut den? På ett bra sätt. Jättemycket lang lang. Luktar jättegott. Lang lang är ju då en blomma. För er som inte vet. Som är väldigt vanlig i lite äldre parfymer faktiskt. Fizz The Season Bath Blaster. Det står ingenting om vad den doftar. Det står bara full of uplifting scents. Full of uplifting scents. Bath Blaster it is. Gud vad vi ska bada. Fattar ni att jag har sparat varenda badprodukt ifrån de här 100 adventskalendrarna som jag strax har öppnat. Jag kan ju bada liksom tills nästa adventskalender säsong. Och det gör mig väldigt glad. Lucka nummer 9. En till Ginger Love Bath Mellow. Åh gud vad fin. Det står att den har i alla fall gingerbread fragrance, pure black pepper och sweet orange. Den är jättefin. Nu förstör jag den lite som vanligt, men kolla. Den här luktar jul. Den här luktar fika bordet på jul. I like it. 10. Sky at Night Soap med lang lang och lavendel. Vilken mix ändå. Jag vet att de går ganska bra ihop. Jag ska se om jag kan få ut den. Gud vad fin också. Lite så här blå. Starry Night. Sky at Night heter den. Fresh. Langlangen är verkligen där. 11. Club Penguin Soap. Kommer du se ut som en pingvin så dör jag. Peppermint och eukalyptus. Okej, den såg inte ut som en pingvin. Den ser ut som en vit tvål med en apelsinklyfta i. Ska se här om jag kan få upp den. Bra försök på en pingvin ändå, tycker ni inte? Peppermint och eukalyptus. Det tycker jag också att den doftar. 12. Halvvägs igenom den här då alltså. I 12 så har vi Candy Cane Mountain Soap. Spearmint och peppermint. Också jättefin. Verkligen det här pepparmintiga mönstret. Jag vet inte om den doftar så jättemycket peppermint och spearmint dock, men luktar gott. 13. Bath Mellow i Elf on the Shelf. Ser ni? Nu ska vi se här. Den doftar utav nutmeg och ginger. Oj, vad god. Okej, det här är min favorit av alla. Åh, den luktar så gott. Jag kan inte beskriva. Oj, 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 så god. Okej. Fjorton har vi här. Get Elfie Bath Blaster. Christmas skin soaked in sweet orange och cinnamon essential oils. Söt. Nu har vi inte fått några så jättemånga bath blasters. Så jag gissar att det kommer här nu då. Frosty bath är det nästa då. Lemongrass och peppermint. Otippad kombo då med citrus och peppermint. Och det är oväntat gott alltså. Okej. Okay. Luktar dock väldigt mycket rent tvätt. Och det är på ett bra sätt alltså. Sjukt fräscht doft. Nu ska vi se här. Det här rummet kommer ju dofta badbomber i flera dagar nu. 16. Snow Shower Soap i Cedarwood och Sandalwood. Ja, väldigt typiskt så här träig liksom. Inte för skrikig men ändå en träig doft liksom. Fräscht. Oj, jag satt lite skräp här. 17. We wish you a Merry Christmas. Flamingos. Bath Mellow. Tropical fragranced. Åh! Oh, luktar som ett fruktfat.
gud så god. Okej. Okay. Jag tror att jag gillade den här doftmässigt bättre än den första. Men det är väl så jävla individuellt. 18. Candy Box Soap. Den doftar bergamot och sweet orange. Vi ser här. Bergamot och sweet orange. Ja. Oj, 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 oj. Lilla tvålen tar lugnt. Luktar gott. Nej, jag bara, det här är bara Margareta 25 minuter. Luktar gott. Det luktar gott. Ja, luktar gott. Pick up a penguin heter den här bath blastern. Och det är peppermint och spearmint. Och ja, det är det. No shocker there, hörni. 20. Bath mellow i drama llama. I love that. Alpaca bag full of natural cocoa och shea butters to take the stress of bathing as it conditions your skin. Mm, citrusdoft. Älskar. Okay. 21 är Rocking Around the Christmas Tree Bath Blaster. Lavendel och sandalwood. Den här. Och jävlar vad den här luktar gott. Den här gillar jag verkligen. Den ska jag bara lägga lite, lite högre än de andra. Så jag kommer ihåg. Jag kommer ihåg att det här var min favorit här borta. Och den. De ska jag testa ikväll. Ikväll. 22. Där har vi Father Blissmas Bath Blaster. Cinnamon och ginger. Åh! Gud vad god den luktade. Okej. Ljuvlig. Och så har vi två år kvar. 23. Mojito Mix. Soap. Det är en grön soap som står Pure Lime och Spearmint Essential. Essentials. Fy, nej. Tack. Det var Klaume. 24. Där har vi en bath mellow i Penguin Kisses. Och den har peppermint och eukalyptus. Ja. Luktar också jättegott. Alltså, jag vet inte, ni får ju kanske inte ut så jättemycket av de här mer än att ni får en bild av hur innehållet ser ut. Jättetrevliga kalendrar. Kommer absolut att köpa nästa år också, liksom. Vi använde mycket av förra årets kalendrar. Jag är övertygad om att vi kommer använda mycket av de här. Jag sparar nog inte alla tvålar, tror jag. Men jag kommer definitivt spara alla badbombsgrejer och jag ser jättetaggad på de här mellowsen. Så jag länkar dem här nedanför. Jag tycker definitivt att det här är ett jättebra alternativ. Ett billigare alternativ till badgrejer. Du vet, lash och så är så himla dyrt. Och det här blir ju väldigt, väldigt roligt med väldigt många bad. Som man kan unna sig lite mer regelbundet utan att känna att det blir pissdyrt liksom. Lämna reklamlänkar nedanför. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Det betyder så mycket för mig. Ha det jättefint. Hejdå.